Johnny Shongani. Vi är i gästhuset hos Misas syster. Exakt. Okej, hur har resan gått då? Det har gått bra. Vi har precis kommit hit och vi är trötta och varma och svettiga och torra och svettiga samtidigt. Vattnet verkar vara avstängt så vi har inte duschat. Det kommer. Men vi har lottat säng i alla fall så nu ska vi kunna sova. Yes. Ja, just det. Och det gick inte så bra. Nej, inte för det. Dubbelven, alltså egentligen dubbelven kommer upp hit och upp hit och upp hit och upp hit, eller hur? Alltså den går ju över så. Ovanför den och ovanför den. Men nu när... Skogen. Vi har precis varit och... I djungeln. Vi träffade träentreprenör. Ja. Mitt i skogen. Okej. Direkt producerat. Det gick inte att få fram så mycket så han ska komma till byn och så ska vi prata där. I am here with my friend Janse. We are visiting the place where they make the brick. And what do you say about it, Janse? The brick? Yeah, the brick. We see many bricks out and the hubs, then we made. Ça va. Bon. Yes. So, en botte Suez. Ça va. Mode Suez. Maman Misa, Mode. Mode Daniel. Kitoko. Det vi ska göra nu är böjhållfasthetstest och se vilken kvalitetsklass vårt trä är. Eftersom vi inte vet det så tänkte vi göra ett enkelt test där jag ska ställa mig när vi har 1,6 meters spännvidd på vår bärläkt som är 5 x 5 centimeter. Yeah. För mig håller den jättebra på 1,6. Har vi jag plus 5 kilo på 2 meters bredd. Nu testar vi 107 kilo på 2 meters spännvidd. Inte på 1,80. Två meter. 2 meter. 2,25. 2,25. Mycket klart vår precisionslåda. Och nu har
vi börjat med första ramen till förskolan. Kör video här så. Généralement, non, Lisette, il y a dans le métier là. Tosepeli po aseli biso école po baleki na biso batanga awa po to possibilité na kati ya mboka. Beti mezo la école na betu tosepela sana école na beto baleki na betu tanga awa. Il est mad. Ladies and gentlemen, hello. My name is Regan. I'm Congolese Vibes. I thank you, Mama Misa and Elikia Project. I thank you all men we help here for the building. It's very good. I'm happy, very glad. And that. You love Barcelona. You know. Assassination. Okay, ready to go. My name is Yan Simbangu. I'm Congolese. I stay in Luengo village. I'm happy about school of Paparigo built for village Luengo and Mama Misa. I say again about many women will come for to study. Me too, if I finish my school, I can come teach here in Rigos school. Et enfin, Monsieur Manda Tcheboy. Sans oublier Monsieur Vianney Misumbi, Paul Picasso, Ilunga Kalonda et l'empereur Augusto César Kankoue. Angélique, sana école ya umetunga félicitation mingi mesepela mingi sana yo. Ya mun Angélique etu basambu mtu elambila boluko. Balambila Sean, Daniel, Alvid. Simpila boke kwenda abona Kinshasa bopesa Nestine Mbote, Alice Mbote, Emma Mbote, nani yake? Mamisa. Andesh, Mamisa, félicitations na Isala Mesala kwa. Vraiment matondo mingi. Arvid heter jag och vi har varit här och arbetat i 1,5 månad nu. Trött och sliten, men det har gått bra. Virket har kommit in, låten har kommit in, mycket sitter uppe, god mat. Låsor, kitoko. Ja. So right? Yes. Je m'appelle Kaskasongo, King Emmanuel. Je suis charpentier du chantier. Je remercie premièrement le bon Dieu Jéhovah et après au pont de Mafungi Rigobert, notre grand chef de groupement Ménikongo, qui a fait que ce travail soit ainsi. Nous avons rencontré beaucoup de difficultés dans ce travail,
parce que c'est un bâtiment de style suédois. Et la charpente a été très forte, très forte. On a beaucoup cloué et cloué toujours. Et avec ça, nous sommes enchantés. Vi har varit här nu i cirka 7 veckor. vi har väl några dagar kvar på färdigställa skolan. Vi hoppas bli klara innan vi åker tillbaka. Vi höll på med taket. Takstor bärlängd. Ja, och bilfästningar.